Det var lite rätt i morse. Men de flesta har nog råd. Det gunnar riktigt mycket.
Mycket lugnare än vad Gunnar har varit sen vi hade åkt tidigare. Det har inte varit någonting. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Come on.
tycker de kunde ha vunnit den här. Det kunde de. Ja, det blev en förlustlag för mig. Men vi är snart tillbaka med henne. Det var inte så många matcher, men jag har inte exakt. Ses snart.